Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi recensera alla NARS foundation. I flera dagar har jag testat alla foundations ifrån NARS, gjort ett fullt wear test och massa annat. Så jag kommer visa er Pure Radiant Tinted Moisturizer, bästsäljaren Sheer Glow, deras Natural Radiant Longwear Foundation och All Day Luminous Weightless Foundation. Det här är alltså alla flytande foundation ifrån NARS. De har ytterligare en till supermatt som har släppt, men den finns inte i Sverige och det går inte att skicka hit den. Så jag kanske får göra en video på den om ni vill det när den väl kommer. Men idag ska vi alltså prata om de fyra foundation ifrån NARS som går att få tag i Sverige. Idag så har jag alltså gjort alla de här wear testen i veckan som det har varit. Jag kommer recensera massa andra produkter också. Det är puder, det är boosters, det är läppprodukter, det är, jag kommer prata om jättemycket olika, jag har ögonskuggspalett, jag har massa. Så den första looken blir lite mer ingående på en del produkter och sen så kommer jag prata om främst foundationen. Jag lämnar lite tidstamps här om ni inte vill se alltihop utan ni vill hoppa lite i videon. Men oavsett så hoppas jag att ni kommer tycka om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Men nu hoppar vi in i den första foundationen som är en av mina absoluta favoriter och det är Sheer Glow Foundation. Låt oss dyka in i den här antagligen typ timmen långa video, om det ens kommer räcka hörni. Den första foundationen som vi ska börja med är en gammal goding hos mig. Och det här är en av mina absoluta favoritfoundations någonsin. Och jag tror som sagt att det är den enda NARS foundation som jag har testat innan. Det här är alltså NARS Sheer Glow Foundation och den har jag i färgen Mont Blanc. Och den här har jag gått igenom flera stycken flaskor, så jag älskar den här, den är jättetrevlig, jag kommer prata mer om den idag. Men, jag har ju en massa annat i den här videon som jag tänkte att vi ska testa. Så idag ska vi fokusera på dem också, ganska ingående, sen kommer jag fortsätta testa de här för de andra tre foundationen, 3, 4, vad det nu blir, foundationen, så ni kommer få se dem mer, men idag blir det mer fokus på dem. Så låt oss hoppa in, jag är trött idag, så låt oss bara börja. Det första är att jag är skittaggad på deras ögonskuggsbas. Det här är en ögonskuggsbas som NARS har haft ganska länge tror jag. Det är Tinted Smudge Proof Eyeshadow Base. Och jag har den här i färgen Light då, den ser ut så här. Och det här är en sak som många av mina makeupartistkompisar använder i sitt makeupartistkit. Så, jag hoppas och tror att kvaliteten på den här kommer bli fantastisk. Låt oss bara se. Jag lägger på den här. Åh, jag älskar att den faktiskt är ganska tinted. Så att den kommer täcka, som ni ser i mina eksem, de är inte så utblossade nu, men de är väldigt röda. Så det ska bli kul att se om den här är bra eller dålig. Okej, så nu är den på, den är ganska lågpigmenterad, men den slår ändå ut lite rodnad och sådär, så mycket bra än så länge. Jag visar den bara, jag återkommer med lite mer tankar när vi använder lite annat. NARS har en ögonskuggspalett som heter Extreme Effects Eyeshadow Palette och den är jag taggad på, den har legat här och retat mig i några veckor och den är så himla fin, kolla bara förpackningen på den här, det är så vackert, NARS är så slikt alltså, kolla på den här drömmen hörni. Jag kommer att använda den här paletten mera, säkert under den här videon, säkert mer i framtiden, men jag tänker att vi testar den idag och ser hur den känns. Och då blir det som sagt på deras ögonskuggsbas. Och det tycker jag är ett fair första intryck. Hiccups Short Shading som är en platt men lite fluffig pensel. Jag börjar med färgen som heter Take Control som är den här lite roströda, rosa historien. Wow, vilket pigment. De är, eller den här mattan är superpigmenterad, lätt att ha att göra med. Jättefin på ögonskuggsbasen. Det jag kan säga med ögonskuggsbasen är att den är väldigt, väldigt matt. Men den verkar inte framhäva texturen från mina eksem som matta produkter ofta gör. Inte ens med den matta ögonskuggan ovanpå. Så mycket lovande. Det är lite fallout, inte heller något problem eftersom jag gör ögonskuggan först. Och väldigt, väldigt fin. Det här ska ju inte bli något jätteavancerat som sagt, så jag lägger den i ytterkant. Makeup Stores 711 så tar jag skuggan under den. Och den heter då Blow som är en ljusare rosa och bländar ut hela kanten. I ytterkant och lite inåt. Den här var också jättefin att blända, så himla fint. Det är svårt att säga om det är ögonskuggsbasen eller om det är något annat, men fantastiskt fina. Vi kör i alla fall en eller två skimmer idag. Jag tror att jag tar den här som heter Tantric och den ljusare skimret här borta som heter Endowed på inre sidan utav locket. Eller ja, precis, där jag inte har lagt någon skugga än liksom.
Så, jag gjorde färdigt ögonen, jag satt på ett par lösögonfransar. Superfin, ser fram emot att leka med mer. Bländar jättefin, fantastiska färger. Skimrarna är jättefina, I like it. Vi kommer gå tillbaka till den sen. Vi har fler saker, vi ska som sagt köra då super, eller vad heter det, Sheer Glow Foundationen. Men, jag har den här, det här är NARS Tinted Glow Booster. Och det här ska vara lite som Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless Filter-ish. Lite så här. Ni vet, den kommer i olika färger så att den är liksom pigmenterad. Men det är inte en foundation, det är en lysterprodukt etc. Så den här tänker jag att vi ska använda under Sheer Glowen idag. Och det är för att jag vill använda den under en foundation som jag redan men som jag redan känner liksom. Och jag känner ju Sheer Glowen väldigt bra, så jag kan berätta mer om den här liksom, första intrycksmässigt. Ser ut som en standard, vad heter det? NARS foundation. Kommer ut väldigt lite varje pump. Jag har ingen färg där. Vi ska se här hur den sitter. Den känns väldigt gelbaserad, alltså väldigt lätt liksom på huden. Åh, kolla lystern. Okej, alltså lystern är så himla fin. Påminner mig verkligen jättemycket om Charlotte Tilbury-produkten som jag pratade om, alltså deras flawless filter. Massa lyster, inget glitter, lite färg, alltså den här är absolut sett liksom, vad ska man säga, det syns att det är en ljusfärg och jag valde den ju också en ljusfärg, det här är ju Light Calvoya. Och jättefin verkligen. Det ska bli kul att se om Sheer Glowen är, vad ska man säga, just det, Sheer Glow, med den här liksom. Sheer Glowen då är en utav NARS bästsäljare, kommer i den här typen av förpackning. Det ingår inte en pump, i alla fall inte när jag köpte den sist, det kan ha ändrats. Fantastisk foundation, älskar den. Och den är just det som den säger, den har hög täckning så det är inte där sheer utan det är ett sheer glow. Alltså det är en medium lystrig foundation, den är inte matt på något vis men den är inte heller boom lyster. Så det är där som den helt enkelt kommer namnet ifrån. Man måste skaka den väldigt väl innan man använder den. När jag har glömt att göra det så kan man bli lite fläckig av den för pigmentet lägger sig lite grann. Så kom ihåg att skaka den. Jag ska gå och blöta en svamp och så applicerar vi den. Jag kan säga det att färgen som är Mont Blanc, den är bra, men den är kanske en millimeter för ljus. Nästa färg upp är för mörk, så just nu då. Jag använder en svamp, den här är ifrån Makeup Store. Som jag tycker mycket om och blandar ut den här. Fördelen med Sheer Glowen är som sagt att den har ett lystrigt men inte glansigt resultat. Man får en fin lyst och jäkla vad den här fin primern är under. Men den har ett väldigt fint resultat att den ger en fin lyst. Man ser väldigt fräsch ut och glowy utan att kännas oljig eller klistrig. Och den torkar också ner till någon typ av... Ja, jag vet inte. Den torkar i alla fall ner så att den inte lämnar, alltså den kladdar inte av sig under hela dagen eller så. Så den här är verkligen en av mina absoluta favoritfoundations någonsin. Och det är också den här foundationen som har inspirerat mig att testa alla foundations ifrån NARS i den här videon. För att jag hoppas att jag kan hitta flera favoriter i den här, i det här märket. Men som ni ser, färgen är väldigt, väldigt bra, men på sin egen hand så blir den... ganska ljus, men jag ska ju inte ha den på egen hand, jag ska ju ha den med bronzer etc. Så här ser den alltså ut på ansiktet utan någonting annat på. Kom ihåg att jag har glow boosten under, så den är något mer lystrig än vad den vanligtvis är. Jättefin finish, jag älskar hur den ser ut på huden. Allting ser jättefint ut och så här ser alltså Sheer Glow ut på ansiktet. I really like it. Jag kommer som sagt att ge er check-ins givetvis så att vi ska recensera dem. Jag har också en concealer idag och det här är NARS Radiant Creamy Concealer i färgen Light 2 Vanilla. Och jag har använt ett sample av den här tidigare. Jag har tyckt om den här men det är ett tag sedan. Jag har testat extremt mycket smink däremellan och mina preferenser har verkligen ändrats. Det här är ju en hardcore favorit i mångas ögon. Så det här ska bli nice. Jag hoppas att den här kommer att passa bra på mina eksem som är ganska upplossade då. Så framförallt här inne. Och sen lite grann här i ytterkanten. Färgen ser bra ut. Ljusare hade nog blivit för ljust. Jag tror att jag ska ta lite grann här bara runt näsan också. Hade jag någonting annat? Nej, jag tror inte det.
var runt näsan som jag känner mig fortfarande lite röd. Så roligt, den här kommer jag att använda alla foundations för att jag vet att jag tycker om den så pass mycket att att jag kan göra det. Den här svampen är för övrigt ifrån Makeup Store, det är min nuvarande favorit. Den har lite rolig form men jag gillar den verkligen. Täckningen på den här concealern är galen alltså, men så fin. Oh, I really like it. Och jag kommer ihåg att jag gillar den här jättemycket, men som sagt det är väldigt länge sedan jag använde den. Så jättekul, även concealern där då, som sagt kommer vi prata mer om under veckans gång. Vi har Soft Velvet Loose Powder från NARS. NARS hade, när jag valde ut de här grejerna på Lyko då, för en del av dem då är ju som sagt ett en del av den här videon är ju samarbete med Lyko. Och då, alltså, de hade flera olika varianter på puder. Det här är deras Soft Velvet Loose Powder. De hade flera olika varianter, men det var den här jag valde. Och jag valde den i färgen Snow. Jag googlade lite och det var den här som hade fått bäst betyg. Men jag vill inte läsa för mycket om den, för att jag gillar ju att ge mina egna tankar innan jag delar med mig av andras tankar. Om ni är med. Så att vi ska se hur jag känner för den här. Jag slår ut lite i locket. Och sen ska jag ta en liten powder puff. Den här är helt ren. Det här pudret påminner mig extremt mycket bara vid första applikation av Anastasias löspuder. Och det är ett bra betyg för det är ett av mina absoluta favoritpuder. Ser superfint ut, inte tungt. Väldigt fint på min eksemklova som jag har här precis under ögat. Det ser väldigt lovande ut, hoppas att det sitter fint hela dagen också. Det ser i alla fall extremt lovande ut. Vi får helt enkelt se vad det blir utav pudret. Som sagt, jag kommer ju fortsätta använda de här och berätta lite mer i slutet i sammanfattningen av den här videon om produkterna i sig. Det här blir första intrycket, men pudret känns väldigt lovande, speciellt tillsammans med concealer. Min bas ser så himla fin ut. Jag har ännu mera ansiktsprodukter. Den här har jag haft hemma ett ganska bra tag. Jag köpte den här på Black Friday tror jag. Det här är NARS. Nu ska vi se här. NARS Overlast Cheek Palette. Alltså den här förpackningen är, alltså det är sjukt. Det är sjukt. Oh my lord. Och den här är så fin. Det här är ju verkligen en typ av produkt som ger bättre för oss som är lite mer, a little bit more fair. Det här är liksom ingenting superpigmenterat historia som passar jättemycket mörkt. Jag har fler andra ansiktsprodukter som jag brukar tycka om. Men idag så kör jag den här, så kommer jag prata mer om de andra sakerna under veckan. Jag börjar med lite solpuder tänker jag. Och jag använder en Hiccup Angled Powder. Perfekt bronzer för mig i färg. Yes! Alltså jag visste det. Det här är ju en väldigt omtalad palett. Vissa älskar den och vissa inte alls. Men kolla vilken färg. Jag tar bara mittenfärgen här nere just nu. Och jag trycker mer än vad jag drar eftersom jag... Eftersom att jag inte har satt min bas speciellt mycket. Alltså kolla vad fint solpuder. Jag tar samma pensel på rouget precis bredvid. Det här matta rouget tar jag. Sen tar jag lite av den här mer rosiga highlighten här uppe. Så både den här uppe och den matta här nere. Kolla. Oj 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 vad fin. Det här är ju perfekt till min pale ass skin. Och vilka färger till den här ögonskuggan hörni. Här är som gjord för det. Oj, oj, oj. I love it! Men gud, den sitter jättefint. Ska vi inte roasta någonting i den här videon? Det kommer säkert en och annan roast. Skulle jag gissa under videons gång. Vi får se. Jag tar en annan hickapensel och lite av highlighten. Och jag tar den ljusaste highlighten av dem. De här highlighten är lite mer så här kräm. Alltså det är som en hybrid mellan kräm och puder. Jag undrar om den gillar att jag använder en svamp mer. Och kolla. Jag har ju personligen ingenting emot det eftersom jag nästan alltid använder en svamp ändå. Kolla. Vad fint. Det gäller att vara lätt på handen så att man inte lyfter basen heller. Bara så att ni tänker på det när ni använder en svamp. Oavsett om det är kräm eller puder liksom. Kolla vad fin. Oj, oj, oj.
Men den plockade inte upp något fint med, det kan väl få vara första roasten då. Den plockade inte upp så fint med penseln liksom. Jag hade nog använt den här med någon typ av puff eller någon typ av svamp. Jag tänker att jag använder lite olika NARS läppprodukter under den här videon. Jag har 2 stycken läppstift, en crayon och 2 liquid lipstick. Och idag är jag ganska torr om mina läppar, så jag tror att jag tar ett läppstift. Och jag tror att den här kommer matcha bra. Det här är NARS lipstick i Tulidi. Det är i alla fall ett satin lipstick, så kolla så jävla snyggt. Jag orkar inte. Let's put it on. Alltså det här blev så himla bra. Och där är i alla fall dagens färdiga look. Fokus på Sheer Glow från NARS. Jag tänker att jag kommer gå hela dagen nu. I och med att jag gör så många olika wear tests i den här videon, så kommer ni få ett wear test bara. Så ni kommer få se mig när jag ska ta bort det här sminket ikväll liksom. Så ungefär 8-10 timmar kommer jag ta de här på mig, beroende på vad jag orkar och känner för. Men jag känner mig so pretty. Så jag hoppas att ni gillade den här. Nu får ni se hur det ser ut snart. Hej på er, jag är så jävla trött. Nu har jag haft den här foundationen på mig i 10 och en halv, nästan timme. Det tog lite längre än vad jag trodde, för att jag har varit på personalmöte på jobbet. Och det hade jag typ glömt bort när jag spelade in i morse, så jag visste det, men jag tänkte inte på det i tidsberäkningen. Så nu är jag skittrött. Basen är ju redan, som vi har pratat om tidigare, ska jag fixa lite spegel här, är ju som jag pratat om tidigare helt fantastisk. Jag tycker att ögonskuggan har blivit lite flammig. Det är egentligen inget konstigt, jag kan väl ha gnitt mig lite så. Jag har ju eksemen på locken, så det är inte så konstigt. Men jag återkommer, jag recenserar framförallt foundationen. Alla de andra grejerna kommer jag prata om senare i videon. Men alltså basen är så himla fin. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Det är verkligen en så fin foundation. Älskar den här glow boostern grejen, den här, jag tror ni hittar den. Tinted glow boostern under. Den här kommer att bli en superfavorit hos mig, tror jag. Men jag älskar den i alla fall, den är så himla fin. Ni ska få se hur det ser ut riktigt nära också, efter alltså över 10 timmar. Here I am. Jag fyllde 2 läppstift några gånger, men nu är det givetvis borta. Jag är lite torr runt munnen, jag är lite torr precis under ögat, men överlag så är sminket så himla fint. Jag har också haft på mig, vi har varit inne i stan, jag och Harley, fram och tillbaka idag. Och det betyder också att jag har haft mask, för att jag har ju åkt kollektivtrafik. För övrigt för första gången på så länge, men det spelar ingen roll. Så jag har haft en mask på, oavsett så sitter den här jättefin. Det är som sagt en av mina absoluta favoritbaser, så I really like it. Men vi hoppar över till nästa lilla bas och nästa dag. Hej igen, idag är det dags för nästa foundation och det är det här. Det här är alltså NARS Natural Radiant Longwear Foundation som jag tänker att vi ska testa idag. Jag har inte gjort något ögonsmink idag för jag är så trött. Men jag vill filma den här foundation recensionen för att jag ska ju till jobbet. Jag behöver ändå ha lite smink på mig. Idag kommer jag också testa den här. Det här är deras Radiance Primer. Och det här är en produkt som jag inte hade tänkt att testa, men ni var så många som skrev och bara, you have to have it. Så jag tänker att jag kör på, den är plomberad på insidan också, which I like. Så den här köpte jag också till då. Det här är en, vad ska man säga, en lystergivande primer som ska vara lite återfuktande, och den har SPF 35 i sig. Kom ihåg att det inte är ett tillräckligt skydd på sin egen hand. Så jag tänker att vi pratar om den här först. Som sagt, alla recensioner på, oj, jag trodde den var plomberad på insidan. Ja. Kom ihåg att alla, jag ska bara ta upp allt det här som har ramlat ur. Alla recensioner på alla såna här sidoprodukter, det kommer vid sidan om. För jag kommer hinna testa dem lite mer innan jag hinner testa alla de här 4 foundationen. För jag kan inte göra ett wear test varje dag liksom. Så jag hinner testa de här lite på egen hand och med andra produkter och så. Så jag gör en liten sammanfattning så. För det första så doftar den ganska mycket av någonting. Alltså jag vill säga typ någon typ av ört, men ja, den är väldigt, väldigt lätt. Inget silikon eller så. Oj, alltså den känns inte silikonig liksom. Den är så lystrig. Shit, vad nice. Det gillar ju jag. Lystriga och återfuktande primers. Jag älskar också alla produkter med solskydd. Även om det inte är ett fullvärdigt solskydd, så är det ju alltid ett solskydd. Alltså det är ju alltid extra solskydd liksom, även om det inte blir ett jämnt så. Om ni förstår. Åh, vilken himlans glow. Nu förstår jag verkligen, ni var så många som skrev att man får världens glow av den här. Och det tycker jag verkligen. Den känns inte solskyddig, det här, ni vet, lite fetare. Men den har en fantastiskt fin glow, väldigt lätt i tonen. I like it!
Som sagt, primer känns jättebra, men jag kommer hinna testa den några gånger till innan ni får sammanfattningen på den här videon. Men idag är det alltså Natural Radiant Longwear Foundation. Och det här är deras första riktiga longwear foundation som är gjord alltså för att ta på väldigt långa perioder utav tid. Den har, nu ska vi se, den håller länge på huden, den har lite skin recognition pigments för att det ska bli en perfekt color match då. 16 timmar wear har den och den har grejer som raspberry, apple, watermelon, extract etc. i sig. Spännande. Glasflaska påminner mycket om, jag vet inte vilken som påminner om vilken, men påminner mycket om Anastasia Beverly Hills Luminous Foundation, om Zoevas foundation, ser precis ut så här och så, men det är ingen ovanlig typ av paketering. Men jag uppskattar verkligen att det är en pump. Det är ju nice. Så vi tar ut lite här. Jag har den för övrigt i färgen Duville. Jag tror att man säger det så. Det är väldigt små pumpar som kom ut. Färgen ser ut att kunna vara bra, kanske på gränsen till mörk, men det gör ingenting. Jag gillar att blanda lite i de olika färgerna i en serie. Alltså några är lite mörkare och lite ljusare så att jag kan fortsätta använda dem året runt. Eller så. Inte bara nu när jag är som allra ljusast liksom. Så det gör oftast ingenting. We'll make it work. Och jag ska testa en ny concealer idag, inte i den här videon, men ni kommer säkert att sätta den på mina sociala medier. Tarte har släppt en ny shape tape. Det här är den återfuktande varianten. Och den valde jag i min hudton, så det blir jättebra med lite mörkare foundation. Applicera med en beauty blender. Det här är en lila sådan. Jag tror att det här är den, oh jävla vilken teckning. Holy shit. Jag tror att det här är den foundationen som jag ser mest överallt. Alltså NARS är ju väldigt väldigt populärt, därav att ni röstade fram då på min Instagram. Glöm inte bort att följa mig där förresten. Alltså jag, det här är den som jag ser överallt, mest liksom. Sheer Glowen brukade vara, men det är också deras äldsta tror jag som de fortfarande har i sin kollektion. Men det här är liksom deras, jag tror att det här är deras bestseller om man säger. Och notera att jag bara killgissar nu. Alltså, foundationen är lite mörk. Och lite gul. Den är väldigt varm, alltså det kommer absolut att re ut sig när allting är på ansiktet. Jag bara att ni vet det, att färgen Duville är alltså lite, eller väldigt varm. Och lite mörk på mig. Mot mina tidigare preferenser. Okej, nu får vi inte glömma bort, upp, att jag har Radiance Primer under. Det står att det är Natural Radiance Foundation. Det är väldigt mycket Radiance skulle jag säga. Och det ser jag även på min hand där jag har haft foundationen. Så jag tror inte det är primer så himla mycket. Även om det givetvis lägger på ett lager till. Men den har fantastisk glow i hela ansiktet. Men jag zoomar in er så att ni får se hur det ser ut lite närmare. Så här ser den alltså ut. Som ni ser är jag lite gul. Men det gör ingenting. Det kommer jag inte att se gul ut när jag är färdig med allting. Men alltså den sitter jättefint, verkligen mycket lyster. Det ska bli jättespännande att se hur den här sitter under dagen för att den är verkligen lystrig. Jag tror att jag kommer få sätta upp den lite, eller sätta ner den lite grann. För att eftersom jag ska ha mask och så tror jag att jag kommer få sätta lite mer kanske än vad jag gjorde igår och sådär här. Men det ska ju också vara en long wear, så jag ska ge den några minuter sen och vad heter det? Att torka ner ordentligt, så ska vi se. Men verkligen superspännande, det ser verkligen jättebra ut. Nu ska jag spela in en liten reels med Tarte Shape Tape på det. Så, och jag kommer lägga all annan bas också. För att jag kommer fortsätta testa NARS produkter på ansiktet förutom den här då. Och jag kommer också ta en läppprodukt och så, men jag kan visa lite snabbt sen. När ni får se hur allting är färdigt, vad jag tog på ansiktet, men det ser riktigt bra ut. Så, nu är allting på ansiktet, så att bara för en snabb recap då, jag körde ju såklart Radiance Primer och foundationen, den ser jättefin ut, sån fin lyster. Jag ser lite gul ut fortfarande. Jag använde ansiktspaletten från igår, jag tog också lite av min absoluta favorit liquid bronzer, det här är Laguna liquid bronzer, det här är det bästa jag testat ifrån NARS tidigare. Jag använde ju då den där Tarte Shape Tape concealern som ni säkert har pratat eller sett om på Instagram. Och sen tog jag pudret och läppen, här är den, jag testade den här nu då, det här är alltså NARS Crayon Velvet Matte Lip Pencil i Intriguing, det är den jag har på mig. Och den är så fin, och krämig. Den ser ganska matt ut, inte super, och den känns inte matt överhuvudtaget. Så sminket känns jättebra, jag satte på lite glitter också förresten.
bara på ögonlocken. Det är Makeup Stores Glam Lace Majestic och deras Starburst Cool for Cats. Bara sådär och ett par fransar. Mer än så orkar jag inte eller hinner inte idag. Så ni får se hur allt det här ser ut. Jag är iväg och jobbar etc. Allt precis som vanligt. Och så blir det ungefär som igår 10 timmars wear-test. Fan, man är bra sliten hörni. Jag är så trött. Jag har haft den här foundationen på mig i 10 timmar. Och jag är så himla trött. För det första så är jag verkligen imponerad över long wear it. Alltså jag har lite avskavt precis runt näsan. Och jag har ju haft masken på mig, men all foundation sitter kvar uppe på näsan. Det har börjat separera lite grann här uppe i pannan, men alltså det är så lite. Den här är verkligen så himla fin. Ni ska få se det ännu mer inzoomat. Så här ser det alltså ut, och där ser ni också att Tarte concealern har lagt sig lite grann, men alltså 10 timmar in, det är fan inget konstigt. Hörrni, jag börjar liksom bli, det börjar liksom lösas upp lite, men alltså basen är verkligen så fin. Det är som sagt runt munnen, jag har precis ätit igen och jag har absolut inte varit försiktig. Och det är lite grann runt näsan, men alltså det är verkligen så himla lite dåligt. Den här, jag undrar om inte den här, om jag gillar den här bättre än vad jag gillar Sheer Glow, och det säger en del alltså. Shit, fan, NARS levererar hörrni. Så jag tror faktiskt att det kan vara så att jag gillar den här mer, i alla fall första intrycksmässigt, än vad jag gillar Sheer Glow. Och det säger en del alltså. Jag får testa lite till alltså, så får vi se helt enkelt. Men första intrycksmässigt så är det här en fullpoängare. Jag har inte känt mig torr, inte känt mig stram, sminket har suttit fint hela dagen. Den är inte, du vet, ingenting negativt att säga. Och det är inget konstigt att saker börjar att luckras upp i mitten av ansiktet liksom efter så här många timmar. So I'm very excited. Jag tänker att vi helt enkelt fortsätter med nästa. Och jag vet inte riktigt vad, men jag har ju två stycken kvar. Och det är ju en Tinted Moisturizer och All Day Luminous. So we'll see. Alltså, det är inte mycket som går rätt den här morgonen. När jag spelar in det här så är det min födelsedag. Och jag börjar tidigt på jobbet av någon anledning. Och extremt oklart, så en hel timme. Och det har börjat snöa, det är snöstorm ute och Harley vill inte gå någonstans. Så jag har typ ingen tid att spela in den här. Men om jag ska få upp den här videon på den dagen som jag planerar att få upp den, då ska jag göra det här idag. Så jag gör någonting väldigt enkelt idag. Idag är det NARS Pure Radiant Tinted Moisturizer. Det här är alltså inte riktigt en foundation, utan det här är alltså en färgad dagkräm med bland annat SPF 30. Den här var ni så många som har frågat om när jag frågade om era bästa färger, eller färgade dagkrämer för ett tag sedan. Det är alltså en lättväktande, oljefri färgad dagkräm som inte fäster på torra fläckar. Den återfuktar, den hjälper bra mot hyperpigmentering och ger it obscures the appearance of lines, wrinkles, pores, bla bla bla. Den ska tydligen vara svart magi på en, vad heter det, på en tub. Jag har den här färgen Alaska, och i den här lilla tuben så ser det ut som att färgen är lite ljus. It doesn't matter, we'll make it work. Jag har en ren beauty blender. Oh nej, färgen ser bra ut. Färgen ser mörk ut, gud vilken skillnad på flaskan och, vilken skillnad på flaskan här liksom. Och foundationen, jag tar bara ut jättelite först. Och så tar jag min lilla svamp och bländar ut den. Den ser ganska olivig ut i undertonen, den här färgen. Men det här är som sagt en färgad dagkräm, så den kommer jag ha mycket lättare täckning. Och därför behöver den inte... Vänta. Måste lukta. Nej, okej. Okay. Jo, kanske. Jag vet inte om jag inbillar mig nu. Jag vet inte om det är svampen eller... Men det känns som att den är... Luktar lite citrus eller? De andra har inte doftat något som jag har reagerat på i alla fall. Men den här doftar lite grann faktiskt. Färgen blir, oxiderar också lite grann. Så den här färgen är nog tyvärr lite för mörk för mig, men det är lugnt. We will make it work. Ni ser att det är en ganska stor skillnad liksom. Men som sagt, det är ju en färgad dagkräm, så den behöver definitivt inte vara perfekt. Och vi går ju förhoppningsvis, förutom den där snöstormen utanför då som irriterar mig, förhoppningsvis går vi ju mot lite varmare tider. Okej, nu är den på. Snabb recap då. Lätt täckning helt klart.
Den har jämnat ut huden men inte täckt saker som mörka ringar och sådär. Men den har definitivt jämnat ut min hud. Färgen är som ni ser så här lite mörk, men jag ska lägga lite concealer. Jag kommer använda den ifrån NARS idag. I vanilla. Och spot liksom. Concila lite grann och tror att det kommer bli lite ljusare. Och så lägger man på lite, ni vet, allting. Det jag kan säga är att de här ljusare färgerna, alla hittills, går ganska varmt. Det kan bara vara så att jag har råkat matcha in dem som går ganska varmt. Men alla de här färgerna som jag valt hittills i alla fall går ganska varmt. Men fin, jättefin lyster i huden. Jag tror verkligen att det här är en typ av produkt som många skulle gilla att bara slänga på sig och ut genom dörren. Ingenting mer liksom, bara för att se lite fräschare ut. Hade jag inte gjort ett wear test idag, då hade jag kunnat tänka mig att bara gå så här nu när jag är så stressad. Men jag gör allting lite snabbt. Nej, vet du vad? Ni ska få se hur den ser ut närmare först. Så här ser den alltså ut lite närmare. Jag måste kisa lite för annars så ser jag inte på viewfinden om ni är i fokus eller inte. Men superfin. Mycket lyster och som ni ser är det en lätt täckning. Så jag tror att den här är en typ av produkt som många skulle gilla. För att jag vet att ni är många som gillar en lättare täckning. Så, jag går att applicera allt annat och så får ni se hur det ser ut innan jag går härifrån. Jag kommer inte lägga någon ögonskugga och ingenting. Det finns en chans att jag gör det lite på jobbet sen om det finns tid när jag kommer dit då. Men här hemma gör jag inte det, utan jag gör bara lite bas. Så, nu ser jag lite mer levande ut. Inte jättelevande dock. Det är allt lika konstigt tycker jag att sminka basen och inga ögon. Men jag får se ifall jag rättar till det på jobbet. Det är inte säkert överhuvudtaget. Men nu här i alla fall basen, den är jättefin. Och med lite concealer, vet jag, la lite runt näsan, på locken, under ögonen. Så har det verkligen blivit en jättefin bas. Och färgen stämmer faktiskt inte alls just nu. Så det blir bra tror jag. Men ni kommer då få en check-in om, jag ska försöka hålla det till 10 timmar eftersom det är ungefär det som jag har testat de första två. Så jag hoppas att ni är taggade på att se hur den här ser ut. För än så länge så är den jättefin. Okej, för det första så vill jag bara säga att det har gått typ 10 timmar. Och jag vill också att vi ska tänka på att det här är en färgad dagkräm och inte en foundation. Men den här har inte suttit lika fint som de andra. Och det betyder inte att den sitter dåligt, men om ni ser till exempel mina ögonlock. Nu har inte jag någon ögonskugga på mig idag och det blev aldrig någon ögonskugga. Och den har lagt sig i fina linjer. Och det hade inte hänt med ett ögonskuggsbas givetvis. Men det hade inte hänt med en flytande foundation tror jag på samma sätt som en dagkräm. Med det sagt så ser min hud jättefint ut. Allt ser ut att sitta fortfarande, foundation eller highlighter, allting liksom. Det är verkligen snökaos här idag. Jag vet inte om jag sa det i morse, men det regnar allting. Jag har gått till jobbet i regn, jag har gått hem ifrån jobbet i regn. Jag har suttit hemma, vi har varit ute på kvällspromenaden, alltså rubbet liksom. Och ja, jag tänker att ni kan få se hur det ser ut lite närmare. Så här ser alltså basen ut. Jag har inte rört den ingenting, jag har inte fyllt på någonting, jag har inte gjort någonting alls. Men alltså det är väldigt bra för 10 timmar, det är inte så. Jag tycker också generellt att det är sällan som någonting sitter extremt dåligt efter 10 timmar. Alltså du vet verkligen så, man får ändå ge det för vad det är. Det är 10 timmar som har gått. Concealern har lagt sig lite, du vet såna här grejer, du vet som det gör. Men alltså det är helt naturligt efter 10 timmar. Den färgade dagkrämen sitter fint, inte fantastiskt, det kan jag säga. Men fint, som sagt, om man gillar den här lättare täckningen så kommer man kanske tycka att det här är tillräckligt liksom. But I do like it. Så med det sagt, jag tycker om den. Den är lite mörk för mig nu, så jag kommer nog inte kunna ha den så jättemycket just precis nu. Jag kommer nog använda den lite mer närmare sommar etc. när jag har fått förhoppningsvis lite färg, för lite är man ju ute. Men med det sagt så tror jag också att det här är en typ av produkt som jag skulle använda mer på sommaren. Alltså typ, vad ska man säga, nu pep min mat, middag. Min sena middag. Nej men du vet mer en sån här produkt som du använder, vet, när man bara vill ha lite lättare täckning, du vet, på en sommardag liksom. But I like it, I don't love it. Jag älskar dock förpackningen. Den har jättemycket fin glow som har suttit hela dagen. Jag känner mig inte torr eller fnuskig någonstans, men den har inte suttit perfekt. Däremot så sitter den väldigt fint på mina torra ställen där de foundationen inte har suttit så fint, typ runt näsan och runt munnen och så. Så jag gillar den verkligen, men jag älskar den inte. Nu är det dags för den sista, och det är ju All Day Luminous Weightless Foundation. Idag kör vi då den sista, och det här är alltså All Day Luminous Weightless Foundation. Jag har den här i färgen Light 3 Gobi. Jag hoppas att den här kommer bli bra, väldigt oklart, det kan gå åt helvete. Men det ser ut som att färgen skulle kunna vara bra. Vi får helt enkelt se. Jag har redan gjort en look med ögonskuggspaletten. Jag bestämde mig för att den här videon inte ska bli 100 mil lång. Att lägga upp den på min Instagram sen. Eller jag har filmat när jag gjorde looken.
till Instagram. Så jag hoppas att det blev bra, då kommer ni att få se den där. Men jag har använt paletten idag, om ni undrar vad jag har på ögonen. Och på fransarna så har jag House of Lashes Patrick Ta It's a Look. Det är mina nya favoriter just nu. De är så himla fina och mjuka. Nu kör vi igång i alla fall. Vad ställer jag dig? Det här är alltså en semi-matt foundation. Och jag tycker att det är konstigt att en semi-matta heter All Day Luminous Weightless Foundation. Luminous och semi-matt går för mig inte ihop. Men eftersom jag vill se hur matten är, så har jag ingen primer, ingenting på huden idag. Jag har mitt solskydd. Det här är Glossier's. Har jag tagit på det ens? Jag tror jag höll på att glömma. Jag gör det nu. Det här är Glossier's solskydd. Ska bara ta tillräckligt. Jag kanske tog på det förut, jag kommer inte ihåg. Oavsett så vågar jag inte chansa, jag blev jätteosäker nu. Det stod på rätt plats där det skulle stå. Och det är ju aldrig bra. Då menar du att det inte är på liksom. Men låt oss applicera. Det här är alltså All Day Luminous Weightless Foundation. Jag har den i färgen Gobi och jag är väldigt, väldigt taggad. Jag har som sagt solskydd på mig nu då. Oj, nej, det var en pump. Oh. Får vi se hur bra den här är färgen då. Oj, var innan den var. Oh my god, den är som vatten. Det här kanske inte blir bäst med ensamt då. Alltså kolla bara, kolla nu. Ska den vara så eller har den separerat? Måste bara dubbelkolla. Jo, den ska vara så tror jag. Återigen, den här är också väldigt gul. Undrar om jag bara hade en tendens att välja gula färger liksom. Ser ni också att den oxiderar? Kolla när jag lägger en ny lager på det mörka. Den här oxiderar också, ser jag. Åh, oh, jag tar min svamp. Det här är Makeup Stores svamp som idag gick de ut med att Makeup Store har konkat. Så om ni vill köpa en sån här svamp så borde ni göra det ASAP. Jag måste bunkra. Så ledsen. Okej, okay. Otroligt lätt på huden. Jag har aldrig, tror jag, sett en så rinnig foundation. Alltså den känns precis som vatten. Så sjukt rinnig. Färgen är bra men väldigt gul. Alltså den är i mörkhetsläget så är den bra. Shit alltså. Den är så lätt på huden, vet ni vad. Färgen är faktiskt löjligt bra. Så jag har ju alltid väldigt mycket rodnad i ansiktet. Men om jag tittar så här liksom. Färgen ser riktigt bra ut idag. En av de bästa färgmatcherna den här veckan. Men alltså den här är så himla matt. Eller... ja, det är den också. Nej, det är den inte. Men den är ganska matt. Men den är så himla lätt på huden. Jag känner typ knappt att jag har den. Den är semi-matt verkligen som de säger att den ska vara. Ni vet att den... vi ska se om den torkar ner. Men jag har lite av en lyster och då satt jag som sagt precis på solskyddet. Så att den har lite lyster i sig liksom. Men... I think I really like it so far. Jag är inte ett jättebig fan utav matta foundations. Så vi får väl helt enkelt se. Men ni ska få se hur den ser ut nära innan jag lägger på resten utav sminket. Så här ser jag så ut nära då. Väldigt inzoomat och ganska mörkt så att ni verkligen ser texturen. Jag tycker inte att jag la jättemycket. Eftersom den är väldigt, väldigt vattnig så tror jag att det sjönk in en hel del i min svamp. Den har inte riktigt täckt all rodnad här. Då var jag ganska röd idag. Men inte mer än vad jag känner att jag vill ha eller behöver. Den sitter fint på huden. Den sitter väldigt, väldigt lätt på huden. Jag ska bara titta in i min spegel lite. Jag ser lite torr och kakig runt munnen där jag är väldigt, väldigt torr. Men det är inte någon katastrof liksom. Fan, det sitter skönt hörni. Är väldigt matt här runt munnen dock. Det är en semi-matt foundation så det är okej att det är så. Men runt mun och näsa så ser det bara ok ut. Inte perfekt, bara ok. Men så här är den alltså. Så ser alltså All Day Luminous Weightless Foundation ut. Jag ska applicera lite annat smink givetvis. Nu ska vi se här. Jag tänkte att jag använder allting NARS idag. Jag kommer att använda Liquid Laguna Bronzer. Jag kommer att använda ansiktspaletten som jag pratade om i första looken. Det här är alltså Overlast Cheek Palette. Jag kommer att ta en läppprodukt, det vet jag inte vilken än så det berättar jag sen. Pudret, concealern är här någonstans också. Det är mycket grejer framför mig nu efter alla de här fyra dagarna den här veckan där jag har filmat NARS. Så, jag applicerar allt det här i alla fall. Det blir nog bara NARS och sen så får ni se hur det ser ut. Och den här looken kommer ju också då som sagt på min Instagram. Om den inte redan är uppe så kommer den. Nu går jag och gör det.
Jag glömde tydligen helt att spela in liksom hur looken ser ut när den är färdig liksom. Men så här såg den ut, jag gjorde den till Instagram, den kommer där så småningom. Så ja, looken ser ni här, jag är skitnöjd med den. Låt oss se hur den såg ut efter hela dagen. Hej hörni, det är länge sedan jag såg så här sliten ut. Alltså jag glömde helt bort att jag spelade in det här wear-testet. Jag får nog fixa till mig lite. Jag har redan bytt om, jag skulle precis gå och tvätta av mig sminket. Och då skulle jag gå och hämta en rengöring som stod här vid mitt sminkbord. Och bara såg alla NARS-grejerna ligga här och jag bara holy fuck, jag glömde bort att jag spelade in ett wear-test. Jag har haft den här på mig i mycket längre än 10 timmar. Jag tror att det blir ungefär 11 och en halv typ. Jag är helt galet trött, jag vill bara gå och sova. Och wow ändå. Jag vet inte om ni ser det på mina läppar. Nu blöder lite här för att jag pillade lite på mitt det är mitt eksem. Det är inte läppstiftet jag ska prata om. Det är foundationen. Det går bra nu. Jag är så jävla trött hörni, det är sent. Det här är alltså All Day Luminous Weightless Foundation. Det här är den som jag tycker sämst om av alla NARS foundations. Inte för att den nödvändigtvis är dålig eller sämst, utan den är bara inte bra för mig. Sen tycker jag att den är lite konstig, för trots att den här är den matta och typ ska sitta, alltså förstår ni, en matt foundation kommer alltid sitta längre än en lystergivande foundation, för det är bara så det är. Så har typ den här separerat mest på hela näsa och så. Den har liksom, jag är liksom oljig och torr på samma ställen. Alltså jag vet inte om ni ser, men här runt munnen ser jag sjukt crusty hela vägen ner på hakan, runt näsan, här och så. Så att den sitter liksom inte så fint. Nu vill jag verkligen säga att det har gått väldigt lång tid. Jag hade helt glömt bort som sagt det. Så jag har liksom inte varit det minsta försiktig med den här. Det är väl egentligen aldrig, man lever i sitt liv liksom. Men den sitter inte fult. Jag kommer använda den igen. Speciellt tänker jag när det inte är lika. Idag har det liksom både ösregnat och blåst och allt möjligt, så den är borta, men det är liksom fett dåligt väder, så det är inte så konstigt att den inte sitter jättefint. Med det sagt, om jag försvinner lite längre bort, jag tar en bild på Instagram, ja, du vet så här, då ser det bra ut. Det ser bara inte perfekt ut, om ni förstår. Så det är min åsikt om semi-matta foundationen ifrån NARS. Det här är alltså deras mattaste variant. När den nya kommer till Sverige så lovar jag att jag ska checka in den om ni fortfarande vill se den. Men jag tänkte som sagt att vi ska köra snabb recensioner på resten av grejerna. Och jag, oavsett om de är nya eller inte, så kommer jag att recensera sånt som jag använt eller pratat om i den här videon. Jag har lite fler NARS-grejer annars och så, och det här blir bara snabba recensioner. Först två, de produkterna som jag använt mest tidigare, det är deras flytande bronzer i Laguna. Älskar, det här är en av mina absoluta favoritkrämprodukter någonsin. Älskar, älskar, älskar. Lite tråkigt att de inte har så många färger av den här, för det här hade kunnat blivit på riktigt marknadens bästa bronzer. Sedan har jag deras stick highlighter i Copacabana. Nu ska vi se. Copacabana The Multiple. Det här är en sån här, de har flera stycken olika stick. Den här tycker jag jättemycket om, men jag gillar den under foundation, för den lämnar annars som ett litet, den är lite så här rosa tonad, men den lämnar nästan som en liten grå tint på mig. Så jag gillar den här typ om jag vill ha lite mer lyster under till exempel en färgad dagkräm. Det är inte en tvärfavorit, men jag tycker om den. Älskade Radiant, eller Radiance Primer. Jag har använt den under två andra foundations. Jag testade den under Stay Naked från Urban Decay och Beauty Blenders Bounce foundation. Jättefin, båda de två är lite åt det mattare hållet, eller mer i alla fall, inte lystriga. Och den fick så fin lyster den här. Den här kommer jag verkligen tycka om, så jag är jätteglad att ni rekommenderar att jag skulle köpa den. Supertrevlig primer. Ögonskuggsbasen, väldigt matt men trevlig. Lite färg, inget överdrivet liksom, utan den ger lite färg så att den matchar in. Så försök att hitta den som matchar dig. Men det var inget överdrivet, jättebra om man vill ha någon lättare ögonskugga. Och framförallt lite senare i år, när det blir som sagt lite varmare, då tror jag att jag kommer tycka om den här jättemycket. Concealern, jättetrevlig, älskar, absolut fantastisk. Paletten alltså, den har jag testat varje dag. Eller jag tror i alla fall det, jo, varje dag i det här testet. Gillar rouget och solpudret jättemycket, resten är lite meh. De här är ganska svåra att applicera, de här krämhybriderna till highlighters. Plus att de är inte så blinding som jag önskar att de hade varit. Så den här är fin, men det finns bättre saker.
ögonskuggspaletten, jag har den på mig idag. Jag har gjort en annan look och den första som jag gjorde, super super trevlig. Det är en ganska basic ögonskuggspalett, och med det så menar jag inte basic som att nybörjare ska använda den, eller det kan de göra, utan basic mer som att om man gillar en mer nertonad look men ändå gillar lite mer färg, förstår du? Man vill inte bara använda brunt, svart, grått liksom så här. Så det är jättetrevligt. Det finns lite mörkare om man ska på partaj. Det finns ljusare skimmer som är jättefina på sin egen hand. Alla de matta är jättefina, och sen finns det de här färgklickarna då, och den här typ röd orange är ju fantastiskt fin. Jag ska göra en look med bara den någon dag typ, eller den i fokus i alla fall. Så den här tycker jag jättemycket om, och den här heter då alltså Extreme Effects Eyeshadow Palette, och jag tycker att den här är superfin. Löspudret tycker jag också jättemycket om. Det är inte en ny favorit, men jag kommer definitivt att använda den. Mjuk och så, men efter ganska många timmar, och då, det är bra om man inte kanske sminkar sig under en jätte, alltså inte 12, du, det här med att tappa saker, helvete, 12 timmars smink. Men om man har den här, du vet, 5-6 timmar, jättefint, men efter ett tag så blir det lite kakigt. Det blir de flesta puder, men jag har hittat puder som funkar för mig. Och det här är under en så lång period, och det här är ett jättebra alternativ. Det är bara inte mitt absolut favorit helt enkelt. Den här däremot, det här är alltså Glow Boostern som jag använde tillsammans med Sheer Glow i den första looken. Ho! Det här tror jag på riktigt kan bli en favorit i min kollektion, punkt. Just att den är det här lystriga, härliga, utan att kännas som en highlighter. Jättefin på huden på egen hand. Like it a lot. Så den var jättebra. Sen har jag lite läppprodukter, är det nästa. Då har jag två av deras vanliga läppstift, ni har sett båda, det är ju då i Tulidi och Lovin' Lips. Ett är matt, ett satin, jättefint. Jag har den här som heter Lovin' Lips idag. Den har stainat mina läppar ganska mycket. Nu har jag liksom inte haft läppstift på mig på ganska många timmar sen jag kom hem från jobbet liksom vid 3 eller 3:30 eller när det var. Snälla, åh gud, jag är så trött, sluta slänga saker på golvet, Margareta. Den har stenat mina läppar lite grann, men jättefin finish, den känns speciellt torr under dagen. Älskade dock satinformulan. Sedan använde jag de här någon av dagarna, eller jag, frågan är om det var en av de dagarna som jag inte filmade, nu jag blir osäker nu. Men det här är i alla fall deras Power Matte Lip Pigment. Och det här är, nej det var en dag som jag inte filmade NARS, ni kommer få se den videon sen ändå, jag pratar om det då. Det här är som en, för det första luktar så här söt, cupcakeigt, marshmallowy, men den här färgen var helt fantastisk och formulan var jättehärlig. Lite uttorkad på mig nu, men kommer tycka jättebra om så fort det bara slutar att vara riktigt så här bitande ute. Och där är mina recensioner på den här. Holy shit hörni. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Super super trevlig liten video. Super super trevlig test. Supertrevligt allting, jag är jätteglad att jag testade NARS härnäst. Glöm inte bort att berätta dina tankar om NARS Foundations här nedanför, så vi tillsammans ska göra bra val. Det finns ju mycket mer åsikter än mitt eget. Den stora vinnaren i den här, det måste ändå vara det här. Det här är alltså NARS Natural Radiant Longwear. Jag visste ju redan att jag älskade Sheer Glow, så därför tror jag att den vinnande produkten i hela den här är Natural Radiant Longwear. Men det vet ni vid det här laget. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att dela ut den här. Ska ses som reklam för Lyko. Och alla de här produkterna är länkade nedanför. Om det är så att ni vill handla någonting. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi igen i min nästa video. Bye!